Heidi från Ensamheten lär er om jämställdhet. Hur ska jag börja då? Ska jag berätta? Jag börjar redan. Vad heter du? Heidi Andersson. Kallas också armbryterskan från Ensamheten. Exakt. Och du har varit här idag och haft armbrytarworkshop kan man säga. Det kan man säga. Och jag har hört rykten om att ni har fått väldigt många tjejer och håller på med armbrytning och någonting i Sverige. Hur ja men det stämmer. Ja, vad det beror på det är nog att det, när jag började för 19 år sedan så hade vi duktiga svenska tjejer. Det säger de när man pratar med andra nationer om Sverige. Då säger de att det är den där, och så brukar de ofta dra en svordom. Det är Pippi Långstroms fel. Vi har henne som förebild. Vi har en tack Astrid Lindgren. Mm. Ja men att tjejer, det är helt rätt att vara stark och stolt och kvinna. Mm. Och det gör också att vi är väldigt duktiga i både boxning, brottning, armbrytning och andra kraft- och kampidrotter. Okej, så att du är en förebild för andra tjejer. Hur tror du det har påverkat andra? Förebilder överhuvudtaget är jätteviktigt. Jag hade ju mina förebilder när jag började bryta arm. Kvinnliga armbryterskor och... Ja, det är roligt. När vi är ute på skolor så frågar de ibland pappa och ja, min bror om han är med. Är ni också armbryterskor? Jajamän, svarar de, det är vi. Vad roligt. Det är därför man måste säga en kvinnlig armbryterska. Så dina råd till andra föreningar och så, det är att satsa på förebilder helt enkelt? Ja, men också... Ja, och hur gör man det då? Det är väl ganska, men det är mycket tror jag bara. Alltså har man en bra, håller man på med något som är kul och sen kan man lyckas man sprida det och få visa det både för tjejer och killar, då blir ju både tjejer och killar intresserade av det. Mm. Så egentligen är det ganska okomplicerat. Grymt, tack så jättemycket. Tack så mycket. Ha en till resa hem. Ja, men du, tack så mycket. Hej då.